Nej, det går om inte ni. Jag har inte gått kassa. Så det är inte gått kassa. Kan inte checka vad som. Ja, kassa mesa ni gör. Det är han det gör. Oh no, far är inte gråle, far är fara inte grå. Bål bitre det är inte kapat kanske inte. Nåna kan. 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 Nåna kan.